Has to baby love him out. Hello. Det här är en sån före. Kan man säga så? Det är före. Ja, före video. Hur det ser ut när du... Så här ser det ut. Nu har vi kommit. Fått upp bordet i alla fall. Herrejävlar. Så har vi sovrummet här. Och det ska vi se när det blir klart. Och du åker en closet. Det är inte så mycket walking här nu. Men... Sen kan man gå hit. Lite öl. Och så där i övervåningen. Den kommer ni också få se. Nej, det är klart. Men här är så massa skåp. Toalett. Ja. Har du något att säga om resan medan du står där och lagar mat? Säga om resan? Ja. Värsta jag har gjort, så kan jag säga på ett sätt. Resan tycker jag är väldigt bra. Men de här svaja vägarna och is och så... Ja. All-around-däck på bilen. Ja. Att det betyder det riket, det fattar jag inte. Nej. Och lastbilen så var över... Lastad. Ja, så däcken var ju liksom så här, lite paffa. Men ändå, det värsta som hände var att en A-kapsel lossnade. Men annars, vi kom hit hela och rena och... Ja. Flyttklasset klarade sig. Ja. Något trasigt glas så, men det kan man leva med. Ja, ett glas och en julkula i din julpåse har jag sett ha gå sönder. Nej, det kan jag inte leva med. Nej, så nu har vi varit och storhandlat, precis. Så kan man säga. Mm. Och jävlar vad pengar vi kommer tjäna på att handla så. Istället för det här jävla småhandlandet. Ja, det kan vi inte till, vi har inte möjligheter nu. Mm. Men kort sagt så, det här blir ett lite kortare avsnitt. Men det, alltså, det finns inte så mycket att visa nu känner jag. Nej, utan vi får filma sen när vi har ja, kommit i ordning. Precis. Lite så känns det. Ja. Puss och kram till alla där ute då. Pussy puss.